I kvällen är din ser vi till att drömmar blir verklighet. Släktingar och vänner har nominerat vanliga människor som förtjänar... Höjdpunkterna är ju när man ser de här människorna som jag faktiskt har följt ganska länge, kanske en månad, och du vet, läst om dem eller sett dem på video och grejer som de själva inte vet om. När man då får träffa dem och så vet jag om vad deras högsta dröm är, och så vet att jag kommer att se till att den här kommer gå i uppfyllelse. Och när man då ser när det sker i programmet, när vi väl spelar in det på den här, på lördagskvällen, då det är magi. I afton, Martin Stenmark. På lördag startar TV4s nya nöjesatsning Kvällen är din. Ett program baserat på brittiska Tonight's the Night, där vanliga människors drömmar går i uppfyllelse. Släkt och vänner har nominerat sina nära och kära till programmet. Under 7 kvällar får vi följa deras väg till sin stora dröm. Vi har en tjej som är 14 år, sjunger fantastiskt. Hon blev överlycklig när hon fick reda på att hon skulle få framföra en låt på bästa sändningstid i TV. Och då väljer hon You Raise Me Up. Och det är Josh Groban som är originalartisten till det. Då ser vi till, då flyger vi in Josh Groban från USA. Och när hon börjar sjunga den här så glider han ut bakom henne och så avslutar de tillsammans. Det är så jävla bra. Har du själv några ouppfyllda drömmar kvar? Jo då, det har jag. Ända sedan jag var liten, när jag såg James Bond för första gången, så åkte han i en liten minihelikopter. Jag vet, gyrokopter tror jag det heter någonting. Som är jätteliten, som man får plats en person i. Det har varit min dröm ända sedan jag var liten grabb. Och skulle det, om jag skulle få köra det, då. Och sen skulle jag också vilja spela bas i Red Hot Chili Peppers.